Välkomna till Se människans scenen och Svenska kyrkans monter. Vi ska få vara med om ett samtal kring girig Sverige. Så blev folkhemmet ett paradis för de superrika. Och den ökade klyftan mellan de som är väldigt rika och resten av oss. Och det är då författare Andreas Cheruenka och ärkebiskop emeritus K.G. Hammar som samtalar om detta. Varsågoda. Mm. Ja, välkommen Andreas hit. Jag har sett fram emot detta. Inte minst som teolog. Du är ekonom och du triggar mig att tänka teologiskt. Mm. Tack så mycket. Du har skrivit tidigare böcker om vad är pengar och vad gör man på banken och sådana saker. Du är ekonomijournalist på Aftonbladet och nu har du kommit med denna om girig Sverige som är skrämmande på många sätt. Hur blev folkhemmet ett paradis för de allra rikaste som gör dem rikare hela tiden? Att pengar förs över för de som jobbar och skattar till de som inte behöver jobba och inte behöver skatta. Mm. Och det är Sverige. Mm. Och det försöker du förklara för oss. Och du gör det för du är en fantastisk pedagog. Boken är full av såna här bilder på, av där du, magister Andreas, står och undervisar med en svart tavla. Och efter ett tag så tror man att jag begriper det här också. Ja, vad roligt, tack. Ja. Men jag gör det för att jag själv ska begripa det till att börja med. Annars är det svårt att förmedla till någon annan. Vad är din förklaring på att Sverige, som ändå var känt för sin solidaritet och det internationella och folkhemmet och inkomstutjämning och sådant. Vad är din förklaring till att det har blivit så här? Jag tror det finns olika förklaringar. Om man tar själva liksom vad som har hänt de facto i ekonomin, så är det olika trender som har liksom förstärkt varandra. En trend är att vi har haft väldigt låg ränta. Det har varit liksom en global trend, men vi har haft extremt låg ränta under lång tid i Sverige. Och det får ju som direkt effekt att tillgångar stiger i värde. Och det man kan säga är en omfördelning av förmögenheter från vissa grupper till andra. Till exempel från de som inte lånar till de som lånar. Sen har man då förstärkt det från det politiska systemet med olika skattesänkningar. Och det har liksom ändrat långsamt incitamenten, kan man säga. Alltså signalerna som samhället skickar ut till människor, vad som är viktigt. Där har signalerna varit att det är mer lönsamt och viktigare att försöka samla på sig tillgångar än att liksom utbilda sig och skaffa ett bra jobb. Och det tredje är att vi också har anammat en marknadssyn på hela livet egentligen. Alltså det finns ju inte någon verksamhet, någon företeelse i vår tillvaro som inte är någon verksamhet med ett så här marginalmål och avkastningskrav. Från liksom egentligen när vi föds till när vi dör. Och det har också inneburit att vi har sett våra gemensamma tillgångar som en slags marknad där vi kan bjuda in andra. Och nu har vi då globala riskkapitalister som äger svenska skolor, som äger svenska bostäder och så vidare. Som är numera en del av infrastrukturen i vårt samhälle. Mm. Och där tror jag att... Och hur kunde det hända? Jo, jag tror att en av våra stora styrkor som folk i Sverige är att vi är väldigt anpassningsbara. Vi är duktiga att ta till oss ny teknik, anamma internationella trender och sådär. Men det är också en svaghet, för då märker vi inte riktigt när saker förskjuts. En av de saker som triggade mig att skriva boken eller försöka titta på det här, som jag har liksom varit nära utvecklingen under lång tid, men det var när jag hade bott i USA ett par år, så kom jag tillbaka till Sverige och jobbade på Dagens Industri, och då hade vi en artikel som handlade om Göran Persson, för detta socialdemokratisk partiledare, del av den här generationen, av folkhemsgenerationen då får man säga. Och artikeln handlade om att han hade då blivit ordförande i Swedbank, i sig som lite anmärkningsvärt för en tidigare politiker, men då hade han ägnat fortfarande aktier i en konkurrerande bank, Ålandsbanken, som ägt av en miljardär som han där tidigare satt styrelsen. Frågan var ju då, varför kan du äga aktier i en konkurrerande bank? Det är ju väldigt märkligt. Och han avfärdade den här med att, nej, men det är en obetydlig post. Och den var då värd 5 miljoner kronor. Och då tyckte jag, men det är någonting som har hänt med samhället. Det är svårt att se det som Tage Lander viftar bort en 5 miljoners post, eller Ingvar Carlsson.
Sådär. Så någon förskjutning är väl ändå skett där i samhället. Men han hade ju helt rätt. Därför att nu visar det sig, jag gjorde nyligen en uppdatering här en veckan, och Göran Persson har en förmögenhet som närmar sig 200 miljoner. Så då är 5 miljoner inte så avgörande. Och det är väl liksom någon slags en signal, och han är inte ensam av tidigare politiker att gå den här vägen. Och jag tror att man får se det. Vad är då, om man som tidigare Ingvar Carlsson engagerar sig i Olof Palme centrum eller FN-arbete, så är man nu riskkapitalist och liksom bolagsägare. Och det är att komma bakom det här som jag tycker då är intressant. Därför att eftersom jag är teolog och läser Bibeln och vet att Gud och mammon, det är liksom alternativen. Och då slår jag upp här ditt försättsblad, eller där du har citaten. Då så skriver du så här. Du citerar då, greed is right. Alltså att girighet, det är liksom själva motorn i ekonomin. Och man har då sedan Milton Friedmans tid, profeten på 80-talet, så har man tänkt att om vi bara låter de rika bli ännu rikare, så kommer det att sippra ner. Just det. Koskitsmetoden kallar man det i Indien. Precis. Att ju mer näring det finns kvar där, så får mer för fåglarna att äta. Va? Så det är den ena modellen. Men du tycks ju inte gilla den riktigt, eftersom du, för girig Sverige är ju inget positivt begrepp här. Men så har du två andra citat. Kärleken till pengar är roten till allt ont. Och det är aposteln Paulus i Nya Testamentet som skriver det. Och sen så har du alltså Ludde, Lort Sverige, där du säger att det här är inte bara kroppslig lort, utan andlig lort. Mm. Jag tycker det är andlig lort det du skriver om. Men du fullföljer inte riktigt den tankegången. Nej, det kan man säga. Och jag, just eftersom det är ett laddat ord, så vill jag inte liksom skriva människor på näsan. Jag tror att om man läser kan man nog ana här och där en viss girighet, om man säger så. Men jag tycker inte att man behöver peka ut då. Min huvudtes är väl lite grann att vi har mer eller mindre tvingats bli lite giriga till mans. Därför att till exempel bara en sån orsak som bostadsmarknaden, att det är så dyrt att äga bostad, gör att det blir väldigt, pengar har gått upp i vår prioriteringsordning. Och en sak som jag reagerar väldigt mycket på när jag skrev boken var att i ungdomsbarometer som mäter då barn eller unga vuxnas värderingar, så var den stora raketen 2020 var pengar, att tjäna pengar. Det hade passerat att tillbringa tid med familjen. Och det är en ganska dramatisk omsvängning då. Och någonstans har vi glömt bort, ibland så får vi en sån här moment of clarity, man kallar det, när det händer saker. Och en sak var ju pandemin. För det som inte skedde under pandemin var ju att vi gick inte ut och applåderade Sveriges fondförvaltare eller bankmänniskor eller riskkapitalister, utan det var ju vården. Därför att vi slogs av insikten att pengar är en sak, men liv är ju någonting helt annat. Men när vi organiserar samhället så har vi vänt på de här värderingarna och sagt att pengar är det viktigaste och det här andra är inte så viktigt. Nu ska jag komma med min tes här nu. Det här kallas för World Value Survey. Och det görs med jämna mellanrum, har gjorts sedan slutet av 80-talet tror jag. Och det handlar alltså att fråga befolkningar om vad som är deras djupaste värderingar. Och den lodrätta stapeln, om man lägger sig längst ner till vänster som man gör där, det sociologiska staplar då, så mäter det traditionella samhället som rör sig mot det sekulära samhället. Och går man då den vågrätta linjen åt höger, så rör man sig från det kollektiva till det individuella. Och där ser ni då att där ligger Sverige längst upp. Det vill säga vi är mest sekulära och mest individuella. Och då betyder det ju att behovstillfredsställelse, alltså meningen, är individuell. Och i ett sekulärt sammanhang som är sådär genomsyrat, kan meningen bli någonting annat än girighet, pengar? Nej, det är en väldigt bra fråga, och hela vår ekonomi är ju organiserad. Man kan säga att livet idag, det är ju bara en paus mellan konsumtionstillfällen. Ja, det vill säga att det livet handlar om att konsumera på olika sätt, och slutar vi konsumera så blir det liksom en mardröm och lågkonjunktur och så vidare. Så, och allting vi gör är ju centrerat kring pengar, och det är liksom, det är inte kanske så konstigt att vi hamnat
som jag ser det, liksom, väldigt långt ifrån grundläggande värderingar. Det är också så här saker som klimatet kan ju också bero på att vi är ganska långt ifrån naturen ofta. Och vi har inte den här täta kontakten med någon slags andlighet eller någon slags grundläggande värderingar. Och det är ju det här med, åker man i Stockholm, vi går runt på Stureplan där. Där snurrar det ju väldigt, väldigt snabbt och man brukar tjuvlyssna på samtal ibland. Det är nästan så att jag vill resa mig upp och säga så här, men bryt här, det här är inte viktigt. liksom, hur mår era barn? Så att det är nästan som en masspsykos ibland. Jakten på pengar, och vi har haft en folkrörelse i Sverige som går ut på att man ska bli ekonomiskt oberoende redan vid 40 och gå i pension. Det som man inte säger då, att skulle alla göra så skulle ju samhällsekonomin kollapsa, eftersom vi bygger på att vi arbetar och betalar skatt. Jo, och samtidigt så alltså det här klimatet, den här planeten har ju inte plats för de superrika. Alltså, om nu detta är vår livsmålsättning, hur i all sin dag ska vi då få oss att ställa om till ett sätt att leva som planeten klarar av? För mig är det en omöjlig ekvation. Ja, och det här, det är det som är lite, tycker jag, om man har en generationsaspekt på det. Jag hade önskat att det fanns en generation, en Greta-generation även i finansvärlden. Alltså skolstrejk mot skuldberget. För att vi har ju en livsstil som bygger på att vi hela tiden för över ansvaret på våra barn och barnbarn, på klimatet och nu med skuldsättningen. Och i något tema som har varit dominerande de senaste 20 åren i världen är att vi har hela tiden dragit på oss mer och mer skulder. Och nu på sista åren kom man på, så ekonomer byter ju alltid, de är väldigt modeinriktade, de ändrar liksom sina teorier efter verkligheten. De kom man på att det är skulder, inga problem, vi kan ha mycket skulder som helst. Och sen så händer det här med inflationen och nu bara oj, nu blir det väldigt jobbigt. Och då återigen har vi liksom bäddat för ett problem som vi förväntar oss att våra barn ska ta hand om. Eftersom vi har levt den här generationen och för oss levt över våra tillgångar. Och det är ju ändå bara den ekonomiska överlyftandet till Precis. Framtiden. Men om samtidigt klimatet förändras hela tiden och vi inte får några skördar längre och vi får katastrofala nederbörder och torka och så. Så blir det ju liksom dubbelbörda hela tiden för framtida generationer. Och samtidigt om vi också för över våra värderingar. För någonting jag tänkte på när jag skrev boken och liksom betraktade tiden vi lever i. Så att som jag växte upp, jag är som 70-talist, jag växte upp med liksom Alfons, Bamse, Astrid Lindgren. Goda så finns, människor. Ja, det är någon slags god. Och då insåg att jag förutsatte vissa saker, vissa värderingar som jag förväntas föra över till mina barn. Att det är viktigt att dela, man ska vara snäll, man ska vara generös, man ska hjälpa andra. Men om vi tittar på det ekonomiska systemet och samhället så är det inte riktigt de värderingarna som dominerar. Så någonting har hänt däremellan under den här tiden som gör att ska jag liksom vara mer konsumentupplysande kring mina barn så säger jag, men satsa på aktier med hög utdelning. Det är liksom det som är bra. Snarare än hjälp dina vänner. Boken slutar ju med att dina två pojkar, alltså du säger ju, först säger du så här, pengar är ju för Guds skull inte allt. Men sen är det kanske så ändå. Just det. På slut. Men det är för Guds skull. Alltså en svensk säger ju det utan att det betyder någonting. Precis. Men om man borrar i det så kan du backa tillbaka till de här två med pengar som roten till allt ont. Och alltså det är en andlig kris i vårt land. Och den där bilden vi hade där med att Sverige längst upp som vi ofta berömmer oss av. Men ni kanske är det att vi gör det väldigt svårt för oss att ta de utmaningar som framtiden ställer. Du nämnde själv utan att jag försökte trigga dig i det här med andligheten. Att både när det gäller klimatet och gäller relationer och värderingar. Andlighet betyder ju att jag kan träda ut ur mitt ego och se någonting som är större. Då är ju lite frågan hur svensk du är i betydelsen att du har tillgång till det här. När du säger för Guds skull, kan det betyda också någonting mer än att tro att Gud är någon figur på molnen som är irrelevant, utan istället en dimension som får oss att träda ut ur oss själva och möta tillvaron? Absolut, så tror jag att det är. Och det är lite intressant att det finns en del forskning som visar att
pengar när vi närvarar, när pengar är närvarande i våra liv på olika sätt, så tycks det som att vår empati minskar, vår förmåga att känna in med andra människor liksom försvinner, att det tränger ut dem, då fylls egot upp lite mer, och någonstans kan man tänka att det föder en andlig bristsjukdom. Och ju större den sjukdomen blir, desto mer utrymme blir det ju för andra värderingar. Och någonstans så vet vi ju även undersökningsmässigt, och liksom, om vi är ärliga mot oss själva, om jag är ärlig mot mig själv, att pengar är inte lycka. Det finns den här framgångsrika serien Succession som handlar om en rik familj. Väldigt rik, som är den kanske mest dysfunktionella familj man kan stöta på. Och jag tänkte på det när jag gjorde den här boken, gjorde den här miljardärslistan, att de här 542 miljardärerna är också 542 potentiella familjedraman. Med liksom uppslitande strider, syskon som förlorar kontakten, och Jan Stenbeck som då är en känd liksom affärsman, han hade en väldigt uppslitande strid med sina systrar. Och han sa ju det, att nej, men, ja, det finns ett sätt om man vill undvika bråk i familjer. Äg inga tillgångar. Ja, och det stämmer väl säkert. Men det är nog en insikt som jag också noterat sjunker in hos många väldigt rika människor ganska sent i livet. De har försökt kompensera för det här. Och vi har stark lagstiftning som skyddar ägande, men vi har ingen lagstiftning som skyddar till exempel naturens rättigheter eller allt det ekosystemen som vi behöver för att överleva. Nej, precis. Pengars rätt är... Pengar är ju mest skyddade delen av det mänskliga livet. Ta när det händer katastrofer, ta pandemin till exempel, att det tog väldigt lång tid att få fram skyddsmasker och platser på intensivvårdsavdelningar, men att finansmarknaden, de fick hjälp inom några dagar. Och så är det gång på gång, att vi på något sätt kidnappar också det system som vi har skapat. Och samhället skyddar de superrika, alltså i den bemärkelsen att man, deras tillgångar ska skyddas. Precis, och man gör ju det under förevändning att man skyddar alla. Men liksom effekten blir, och det är ju märkligt att pandemin var det absolut bästa som har hänt världens superrika. Det var ju som en gåva från ovan. Därför att försöka liksom hindra ekonomin från att falla ihop, så stimulerar den, och då blir man mycket, mycket rikare. Världsekonomin beskriver du som en super-AI som är, liksom lever av sig själv. Ja, för det är ju AI som gör det. Och våra värderingar finns inte plats för några andra värderingar än köp eller sälj. Alltså ingenting, vad händer med klimatet, vad händer med framtiden, vad händer med relationerna, utan detta går av sig själv. Och du har ett fantastiskt stycke här på sidan 183. Kan du läsa det där? Världsekonomin har därmed förvandlats ett spökskepp utan kapten, där några dussin riskkapitalbaroner och fastighetsmagnater vräker i sig skaldjursplatåer och champagne på soldäck, medan alla andra trängs i överprisade hytter under vattenlinjen, allt medan ett isberg långsamt lösgör sig ur dimmorna. Det är en dystopi. Lite så, och nu tyvärr går vi mot en utveckling där vi får se om det här blir verklighet. Men det är precis som du säger, att den här AI, när man kallar det, är ett program, alltså eftersom våra företag, näringslivet är programmerat att skapa vinst till vilket pris som helst. Och det var när jag intervjuade en forskare som AI, det sjönk in lite grann, att om det finns ett klassiskt exempel när man pratar om artificiell intelligens, att om du programmerar en AI att tillverka gem, så kommer den att tillverka gem tills den har förvandlat hela jorden till gem. Ja. Och sen kommer den eventuellt leta efter nya planeter. Och så är det lite grann, att för den här vinstmaskinen, den har ju inte, det är inte programmerad för att känna in mänskliga värden eller planetens behov eller djurens behov. Gång på gång så ser man ju, det händer liksom skandaler där man betett sig oetiskt, där arbetare far illa och så vidare. Och det är för att den här vinstmaskinen tar inte hänsyn till om någon inte har något syre i fabriken i Kina eller vad det är. Så planetens framtidsutsikter blir ju inte så ljusa om det är de här finansmarknaden som ska bestämma över oss. Nej, det tror jag kommer bli svårt. Men man ska också säga att det finns ju väldigt mycket
ändå en trend som går åt rätt håll, där man i näringslivet också har insett, inte av någon slags moraliska skäl. Och det är intressant att det finns så mycket livliga diskussioner till exempel i USA, där väldigt många superrika för fram att det här är ohållbar utveckling. Det här kommer drabba alla, och även oss själva, och till slut så kan det bli någon form av revolution. The patriotic millionaires. Exakt, precis. Ja. Sådana upprop. Och några av de här, några sådana svenska exempel finns ju också. Att man känner av att det här är inte bra, inte även för oss. Man kan säga att det som är hoppet är att man har sättet vi kan ställa om planeten är ju att man har insett att vi vill rädda den inte bara för sakens skull, utan för att det ger mer vinst. Det är så vi kan försöka omprogrammera den här maskinen helt enkelt. Därför att om det blir översvämningar i Manhattan så förlorar ju fastighetsägarna sina pengar. Men man kan ju också tänka sig att vinsten är ett rikare liv som människor. För vi vet ju att ingen blir lyckligare av att bli ännu rikare än att vara rik. Har man liksom sina grundläggande behov tillfredsställda och en rimlig rörelsefrihet, sen blir man ju bara oroligare och oroligare ju mer man äger, tycks det. Och det är det som är så fascinerande, att vi envisas med att försöka trycka in vårt samhälle i de här vinst- och lönsamhetskontexterna. Till och med liksom våra svenska myndigheter som nu kallar sig som affärsdrivande verk låtsas ju om det. Men till exempel, jag tror jag har ett exempel i boken om hur man liksom, läser man årsredovisningen för SOS Alarm, så ser man att de hade finansiellt mycket bra utveckling. Men tyvärr så missar de många larmsamtal så att människor dog. Ja, då har man kanske inte åstadkommit så mycket. Och att man inte ser att en blind vinstjakt leder inte egentligen till det mål som vi vill ha, utan det leder till ett stickspår. Jesus sa ju så här: du kan inte älska både Gud och mammon. Så det handlar ju om, vad riktar vi vår kärlek mot? Och för oss i kyrkan handlar det ju mycket om att kunna översätta det här med Gud. Vad betyder det, så att människor fattar att det där är det mest grundläggande som finns? Och det inbegriper alla våra relationer. Mm. Och så där har du kanske en nästa bok på gång. Ja, precis. Ja. Men vi tackar dig för denna, för det är en... Tack.